Ja, varsågod. Mm. Det finns dagar man aldrig glömmer. Dagar när allt faller på plats. Nej, men det är inget bra. Det där är jättedåligt. Jag har sagt till dig att du ska försöka låta som... Ta bort Filip. Vadå ta bort Filip? Ta bort Filip. Men jag säger ju inte Filip. Säg nu, ta igen nu bara. Enkelt, rent, plant, leverera. Ja. Det finns dagar man aldrig glömmer. Nej. Hur många sätt kan man säga det på? Det finns dagar man aldrig glömmer. Okej. Okay. Det finns dagar man aldrig glömmer. Men varför säger du glömmer? Kan du inte bara... Du står inte på något torg nu. Säg det som en tanke bara. Det finns, du har ju haft dagar du aldrig glömmer. Det finns dagar man aldrig glömmer. Ja, absolut. Varsågod. Det finns dagar. Nej, men finns.